När vi kliver in i 60-talet är de riktigt stora förändringarna på väg. Att levnadsstandarden stiger. Det finns mer pengar, mer fritid och allmänheten har större krav på bekväm service. En illegal korvgubbe dröjer sig kvar i gathörnet, men känner sig nog en aning vilsen. Samhället håller på att moderniseras och det går undan. Nya lagar träder i kraft som ska förändra servicehandeln i grunden. En modern kiosk måste vara utrustad med bland annat rinnande vatten och toa, och den nya skapelsen döps om till gatukök. Resultatet blir att också snabbmaten är betydligt näringsriktigare. Leverantörerna uppfinner nya korvar. Med de moderna kioskerna följer också ett nytt sortiment. Djupfryst, kaffe, konserver, tandkräm, damstrumpor. Och 1967 blir affärstiderna helt fria för servicehandeln. Mycket nattarbete med andra ord. Att bygga sig en ny kiosk, det kostar, och då räcker inte några korvören särskilt långt. Men förbundet har arbetat i många år för att få till stånd en oberoende kreditmöjlighet för sina medlemmar och lyckas till slut 1971, då kiosknäringens finansieringsinstitut bildas. Fram till 1972 upplevde servicehandeln något av en guldålder. Optimismen var stor och affärerna gick strålande. Men så kom vändpunkten. Fria affärstider, OB-tillägg, kvälls- och helgöppna varuhus, ökad konkurrens och ökade kostnader. Nu gällde det för servicehandeln att hänga med i svängarna. Och 1973 öppnade McDonald's sin första restaurang i Sverige. Det skulle inte bli den sista. Under 70- och 80-talet dyker flera spännande nyheter upp runt gatukök och korvbarer. På gatuköksidan börjar man nu kavla upp ärmarna. För att möta den nya situationen blir tidens lösen minirestauranger. Men kunderna uteblir. Något är på tok. Och i sin iver att möta allt det nya har man tappat bort sin egen profil. Gatukökens styrka har legat i att man är expert på korv och hamburgare. Men till slut så inser man vad man är bäst på och ger kunderna vad de vill ha. Enkla, goda och prisvärda måltider som också blir framtidsstrategin. Även kioskerna drabbades av ökad konkurrens och behövde sälja mera. Men det fanns ett problem. Den här lilla luckan var hindret. Det var då man började att prata om kioskbutiker. Man öppnade dörren, man fick in kunderna i kiosken, man sålde mer och de fick bättre service. Försäljningen ökade helt enkelt. Och idag, då är ju en sån här liten kiosk närmast en raritet. Någonting som man ska vara rädd om. Under de senaste 20 åren har spel blivit allt viktigare för tobakshandeln. Ökningen har skett i takt med att tobaksförsäljningen belagts med allt flera restriktioner, framförallt vid marknadsföring och reklam. Vi har sett hur tobaksbutiken under 2000-talet bytt skepnad både när det gäller inredning, utrustning och sortiment och satsat allt mer och mer. Det lockar kunder, men är ingen guldgruva. Ja, om man inte har lite tur vill säga. Spel via internet har skapat en helt ny era, men också fött oro hos handlarna. Svenska Spel och ATG försöker dock att hitta internetprodukter med koppling till sina ombud. För det är ju här kunderna trivs och känner sig som hemma. Under 90- och 2000-talet dyker några välbekanta aktörer upp och vill lägga beslag på gatukökens grillkorv. Med hjälp av den moderna rullgrillen blir nämligen passningen minimal. Och nu börjar det säljas korv på mackarna som aldrig förr. Gatuköksägarna blir nu rejält uppskrämda. Men det som händer är att intresset för korv istället ökar. Svenskarnas gamla snabbmatsfavorit gör en rejäl comeback. Under 90-talet kommer också nya trend: kebab, sushi
Freshfood. De mer genuina fastfoodställena har det tufft. Lösningen blir att skapa egna koncept för gatuköken. Sibylla tar ett radikalt grepp när man 1994 bildar en riktig kedja istället för det som tidigare mer var en skyltprofil. Idag har man rena franchiseavtal. Varsågod, tusen tack. Kedjor och profiler har kommit att bli allt mer viktigt för branschens utveckling och skälen är flera. Men främst handlar det om att ensam inte längre är stark. Man behöver en tillhörighet, hjälp med marknadsföring och inköp för att kunna ägna sig på heltid åt det man är bra på, nämligen sälja. Eftersom branschen bygger på närhet och service tillhandahåller man de produkter som kunderna önskar och behöver. Så har det nu fungerat i 100 år. Idag har tjänster blivit det nya. Allt ifrån att sälja biljetter, telefonkort och boendeparkering till att lämna ut paket eller skicka pengar till jordens alla hörn. Och visst är det väl fantastiskt att den här lilla kiosken, som visserligen har vuxit och förändrats, har hållit fast vid sin grundidé. Att alltid vara nära kunden. Oj! 100 år går fort. Det är bäst vi går tillbaka in till födelsedagsfirandet. Men vi ses igen. Var så säker, för våra kunder, de har bestämt sig för att vi behövs i minst 100 år till.